hjärtat slår. Så länge kroppen sitter var, låt aldrig luften bli för kvar. Låt hela huden skalas av. Ja, med i bastuklubben hur länge då? Ja, från början. Från början. Från början. 1 år. Hur går det med uppvärmningen? Du har nått toppen. Och där är mamma på toppen. Taktiksnack. Jag lovar, det blir mycket byte. Det är inte så liksom, om det händer inte någonting, då måste vi göra byte. Vi kan inte bara liksom säga, vi kör bara. Det blir så här. Två servmissar, då måste vi göra byte. Två anfall. Tänk att det är mamma då. Nu kör vi, jag går pass. Du går kort. Nu har vi två kanter. Börja framför mig. Oh,
Åsa. Stig. Alltså nu för avbrottet. Sen går det fram. Hallå där! Ta mamma på oss nu. Ta mamma på oss nu. Var är mamma? Där är hon. Thank you.
Pasta o pasta. Basta! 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 Kan ni survive? Nej.
Lite mer Hej,